Nej, sen idag var vi på torget lite och på ICA och så här, för jag började lite grejer. Så, jag tänkte göra en liten linje när jag har alla påsarna ligger i min kubuspåse. Jag ska bara ta ut dem. På kubus köpte jag nya badkläder. Jag köpte ju för inte så länge sedan nya badkläder, så här gröna typ. Men de är typ jättekonstiga. Ja, de går knappt använda nu eftersom det hände en grej. Så jag köpte ett par nya som är snyggare till mig. Nederdelen ser ut så här. Det är så här, ja, vad heter det? Stjärnor. Och blått, och sen så är det så här rött där. Jättegulligt. Och sen så överdelen ser ut så här. Så det är alltså amerikanska flaggan. Eller amerikanska flaggan. Och så ser jag en liten stjärna där. Där. Och den kostade 150 kronor. 149 kronor om man ska vara exakt. Sen så på kubus samtidigt. Vänta. Samtidigt så köpte jag två linnen. Och det var två linnen för 129 kronor. Och då köpte jag sånt här. Och det ser ut så här. Vanligt så här mörkrosa. För jag ska ha det, jag ska ta med i skolan imorgon. För jag har så slöjd. Och då ska jag så här skriva eller så här, ta så här, klippa ut så här svart tyg. Så här i Miss Lisabelle som så här bokstäver. Och så ska jag se på det. Sen köpte jag till inne där. Som är en annan modell. Det ser ut så här, det är ljusblått. Och sen så har den en brötterrygg, Shanghai. Sen på kappal. Nej, det kan jag inte visa, men jag köpte i alla fall en present. För Lille fyller i maj, och då vill jag bara vara förberedd på kits. Jag just har pengarna här. För kits så köpte jag bara en grej. Och det är den här från L'Oréal Paris. Det är en New Nude Magic BB Cream. 24 hours hydration and SPF 15. Nej, 12. Det är light. Alltså, det är en BB Cream liksom. Och den ser ut så här. Och den är då i light, och det finns i medium också. Och den kostar då 169 kronor, och det är en liten tub där. Och jag ska visa er hur det ser ut. Det ser helt magiskt ut. Man har ju så här. Och sen så drar man ut lite. Där. Och det är vitt. Och det är det jag ska visa. Och sen så när man rör ut det. Så blir det liksom i ens hudfärg liksom. Den typ. Blir ens hudfärg liksom. Det är ascoolt ju. Men jag har jättemycket bra om den, och den täcker grymt bra. Så jag köpte den för 169 kronor. Sen på ICA. Det är jag vi köpte mer. Men det här var jag köpte. Och då köpte jag såna här hårnålar. Det bör man alltid. Så det kostade 20 kronor. Och sen så köpte jag faktiskt en toning. Och det är för jag tänkte jag dip dye. Ja! Alltså klar. Jag gjorde en toning för länge sedan. Eller februari. Det var typ i början, tror jag. Men alltså jag känner inte att jag är bekväm med att tona hela håret liksom. För alltså, jag känner nästan att jag är inte mig själv. Utan alltså när jag har min vanliga hårfärg, då känner jag verkligen jag är mig själv liksom. För när jag tonade det lite så här ljusbrunt, då känner jag, alltså jag är inte Lisa. Så jag, när det gick bort, så har jag använt så här massa så här så här för håret som är bra saker, så här hårinpackningar och sånt där. Och nu är mitt hår väldigt så här fint och sånt där. För, ja. Men då köpte jag en ny som jag tänkte göra en dip dye med. Och då är det då från Polo Color toningsshampoo Schwarzkopf. Jag kan hämta den gamla. Jag hade ju den här. Den här toning, och det nummer 22 mörkblond typ, fast den blev brun på mig. Jag hade den här, den, och så blev det så liksom. Och då köpte jag den här då, som är lite mörkare. För jag var rädd att den här skulle inte knappt märkas liksom, eller ifall jag tog en sån liksom. Så jag tog den här i nummer 23 ljusbrun. Och där står det mörkblond, och där står ljusbrun, där står det mellanblond. Och då blir det ju så där liksom. Typ. Fast jag kanske inte har det i det lika länge. För att det ska bli perfekt. Ja, ni fattar. Så då tänkte jag göra dip dye. Typ så här.
Yes. För som sagt, jag vill inte liksom tona hela håret liksom. För jag känner mig inte bekväm i det. Så jag köpte det. Och den här kostade 50 kronor. Och den här kostade 84 kronor. Och det är samma märke. Men den här köpte jag på Ademax. Och den här köpte jag på Ica. Och den var 50 och den var 84 liksom. Så den här var jättebillig. Ja. Ja, men det var lite roligt, va? Nej, men alltså. Det var det. Och den här köpte jag lite så här för en födelsedagspresent som jag ger mig själv, liksom. För jag fyller upp lördag. Och... Men så det är nästan som en liten present som jag ger mig själv. Och alltså jag vet inte när jag ska göra den här. Men jag kanske gör den på min födelsedag. Eller så gör jag det på söndagen efter. Jag vet inte när. Men toningen, den går bort efter 28 tvättar, hårtvättar. Men när jag hade den här så gick det bort efter kanske 10, 16 kanske. Kanske typ 18 kan man säga. Så det, då vet vi, då kan vi säga ja, den här toningen går bort och man får sin vanliga hårfärg ungefär. Eller jo, jag fick ju min hårfärg, min vanliga. Så det var jättebra. Jättebra, jättebra. Så det var den här halvvideon. Jag hoppas verkligen ni är nöjda. Så ses vi. Tjingling. Hej då.